Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. God förmiddag och välkomna tillbaka till en skymning i Minecraft. Tänkte jag säga. Nej, men välkomna tillbaka till Singleplayer Let's Playen här. Det var väldigt länge sedan vi var inne här överhuvudtaget. Och ja, det var länge sedan det kom upp någonting här på YouTube-kanalen faktiskt, överlag. Och ja, jag tänkte att vi ska ta och berätta lite grann vad det är som händer, eller hur? Jag tänkte att jag ska ge lite läges-update till er som, ifall det är så att ni inte är med på mina andra sociala plattformar eller så. I alla fall inte minst på Discord. Ni som är med i min Discord och så som... Ni vet ju om allt sånt här, vad som hur saker och ting ligger till. Men jag tänkte att jag ska ta och berätta lite grann för er, ni som hänger här, ni som faktiskt är med på YouTube. Ifall det är så att ni inte hänger på några av mina andra plattformar så, eller har sett på Twitter eller Discord eller så. Tänkte jag att jag ska berätta hur saker och ting ligger till helt enkelt. Yes, det är som så att jag har varit jätteaktiv alltså med att producera innehåll och sånt där. Det är bara det att det har blivit, jag har tappat lite, liksom haft lite så här att jag har tappat gnista just för att sitta och hålla på med att göra videos och sånt där. Göra allting i förväg och allt sånt där. Jag har ju verkligen uppskattat att göra allting när vi gör saker. Alltså när man har den här direktkontakten så blir det när man streamar. Och det har blivit att jag har börjat streama en hel del på Twitch istället faktiskt. Så är det så, om ni inte redan gör det, gå in på... Jag heter Fiskaren98 där också, så det är bara att leta upp det. Det ska finnas en länk nere i beskrivningen bland annat. Så ska det bara vara så att kan man gå in och följa där också om man inte redan gör det. Kan jag tipsa om. Så där har det väl blivit så här, det typ att vi är uppe i nästan 60 streams hittills i år är det faktiskt. Så därav helt enkelt, det är därav därför det har blivit att det har blivit lite mer lugnt här på YouTube-kanalen. Så då har ni fått reda på den informationen. Vad har vi för andra nyheter då som vi kan berätta? Jo, jag kan berätta så att det finns en faktiskt en webbshop nu faktiskt. Med ett jättefint tryck faktiskt som november. Ja. Kärt barn har många namn så att säga. Så här, som är, det är samma person som också har designat de medlemsikonerna för övrigt på min stream faktiskt på Twitch också. Som har ju lagt och gjort det. Det är samma den här fisken som sen ja, blir omsluten i en skål helt enkelt. Och så står det Fiskarna 98 under i gyllene text. Den kommer ligga i beskrivningen. Den ska också ligga i beskrivningen nu till videon ska jag till att fixa här. Så kan man gå in och titta om man skulle vilja vara intresserad att ha något sånt litet häftigt. Kanske till sommargarderoben och ha någon när det blir lite varmt, ute om man vill. Så... Det var väl typ nyheterna. Så här. Jag vet inte riktigt vad mer jag har att berätta för nyheter mer än så. Vi är snart uppe i 1500 följare kan jag berätta för er som är intresserade och som inte har koll på faktiskt på Twitch där. Och vi har passerat 800 prenumeranter här på YouTube också. Så stort tack till er alla som har varit så här att det är att som faktiskt är med och prenumererar och så som faktiskt är kvar här trots att det har varit lite lugnare att det har varit så här. Det började egentligen redan under hösten men sen har det, och sen har det sagt att det blev trappa ner att jag har prioriterat stream och så har det blivit lite mindre prioritering för video och ja, då har det blivit helt enkelt att jag senaste gången jag la upp någon video här var i januari och ja. Jag förstår att det finns kanske vissa som tycker att videos och sånt där tycker är mycket, mycket roligare. Och min förhoppning är att det ska kunna dyka upp lite grann i alla fall så när jag inte har möjligheten att streama och så. Men att det kommer vara lite mer oregelbundet. Men jag har ju fortfarande samma grundmål, alltså 2-3 grejer per vecka fortfarande. Det är det som är mitt alltså, schema, men sen är det ju alltid det. Ja. Det gällde ju även förr också när man, liksom, när man var mycket mer aktiv här också. Att köra att antingen ska man hinna med antingen streams... Eller videos. Men någonstans till runt 2-3 grejer i veckan är målsättningen. Så, det var nog om det. Nu har jag suttit och babblat i 5 minuter om sånt. Nu ska vi inte bara babbla om det hela den här videon tänkte jag. Utan vi ska ta och svara på lite frågor tänkte jag. Vi har fått lite fler frågor och sist när jag bad om frågor så hann vi inte riktigt gå igenom alla. Så vi har några kvar från januari som vi ska ta i kapp här tänkte jag.
Jag måste bara kolla här hur det ser ut här. Vad har jag för pickaxe på mig? Jag har en Unbreaking 3, Fishes 4 och en Silk Touch pickaxe. Men då tar vi de grejerna och... Vi har ju 30 levlar i och för sig. Har vi, ska vi gå in och tjata en Diamond pickaxe? Tänker jag. Det kan vi, eller ska vi in och tjata... Är vi har den... Vi kan ta en tjata en pickaxe kan vi göra. Har vi lapis? Var har vi lapis någonstans? Lapis, lapis, lapis. Där har vi lapis. 3 och så gör vi så. Check, så går vi bort och enchantar den. Vad är det för spade? Efficiency 3 och Fortune 2. Okej. Okay. Yes, var var vi någonstans? Senaste fråga alltså, är de är från 12 januari. Så det är ja, nästan... Efficiency 4 och Fortune 3. Ja, nice. Nice. Det är alltid bra med mer Fortune. Så, frågan är ifrån Anton Lynx. En riktigt trogen tittare som varit med under lång tid här. Frågan är, vad tycker du... Ja, innan jag kan fråga. Du, om du vill ställa en fråga kanske du undrar, hur gör jag det? Jo, då går du ner i beskrivningen och klickar på den länken som heter Q&A. Så ska du komma till ett Google-formulär helt enkelt. Så där är det bara att fylla i, eller fylla i, där är det bara att skriva din fråga. Vi tar, här fortsätter vi. Men vad tycker du om lodjur är frågan? Och jag vet inte, man har sett lodjur på Skansen tror jag. Men det är väl typ den där kopplingen jag har till lodjur. Jag har ingen direkt koppling till lodjur faktiskt, ska jag känna så här. Så. Men det är väl, vad är det, det är väl... Är det Sveriges enda levande vilda kattdjur? Det är något åt det hållet. Lite osäker så här. Om det är någon som har lite bättre sköt. Får man gärna rätta mig om jag har fel. Men om jag minns att det är något åt det där hållet. Men jag är inte helt 100% säker på det. Jag har lite dålig koll på just det där. Men de är liksom så här, det är ett häftigt djur. Jag vet inte mer vad jag ska säga om det. Nästa fråga, den är från You Know Adam. Jag vet inte vilken Adam detta är, men You Know Adam frågar, hur kan katter få en sån stark smak för fisk men de hatar vatten? Hur kan katter få så stark smak för fisk men de hatar vatten? Jag vet inte riktigt den här frågan. Jag säger pass för jag känner att jag vet inte vad jag ska svara på den. Jag vet inte. Jag är ledsen, men jag kan inte svara på den frågan. Du får prata med någon zoolog eller någonting. Eller vad det är, som har bättre koll på sånt där. Jag tror de kan bättre hjälpa dig med den frågan än vad jag kan göra. Så det är min rekommendation. Nästa fråga är från Tossan. Det är också en trogen tittare som varit med under lång, lång tid. Kul att se dig här, att du är med också här och ställer frågor. Tossan. Och frågan är, hur lång tid har du kvar på din utbildning? Och ja, min utbildning, alltså för er som inte visste om det, så pluggar jag till lärare. Och oj, hjälp! Hjälp, vad där var, hör, sjönk jag. Jag har lite drygt 1 år kvar på min utbildning. Om allt går som det ska, vilket jag hoppas. Så är jag, tar jag då examen eller så man är klar med utbildningen till sommaren nästa år. Och det känns helt sjukt egentligen. Alltså att det är då att, men att nu har snart 4 år gått här. Alltså bara några månader så är 4 månader av min utbildning slutförd. Det känns ganska sjukt när man ser det på det viset. Man bara, helt otroligt. Och jag menar, liksom man har hållit på med YouTube i 5 år. Har man hållit på sedan man började med YouTube liksom. Tänker man så det är ganska sjukt. Alltså hur, på ett sätt känns det som att det är jättelång tid, men samtidigt känns det som att det är jättekort tid på samma gång. Det är jättelustigt. Så. Det är samma liksom, många liksom, polare där, så här, som man har suttit och spelat med och sånt där som man har kontakt med. Så det, vi satt och reflekterade lite grann. Det är här i en stream här senast i helgen när vi satt och streamade lite Minecraft. Jag, Becka och Gregor. Och liksom bara satt och tänkte på så här, att det är snart är det 4 år man har känt. Jag och Becka till exempel har snart känt varandra i 4 år. Blir väl till... Sen vi började liksom snacka aktivt och sånt där. Och...
ja, några av de absolut som man har umgås med längst och så vidare, så som till exempel ja, Rispa och några fler här som man har man känt i liksom mer än 4 år nu. Och det känns ganska sjukt när man tänker på det sättet, så här, alltså hur lång tid alltså åren har gått. Det känns inte som att det har gått så snabbt som det har gjort faktiskt. Men det har det. Så, det kändes som att nu spårade vi ytterligare lite grann på den frågan. Det blev en liten ytterligare djupare diskussion eller så. Men, där har vi då exempel som, på vad som kan dyka upp i streams helt enkelt. Så här. Ja, jag har streamat en del på YouTube förut, men det var en massa strul förut med några streams när jag försökte streama förra året. Och det var då som gjorde att jag gick över och började köra en del på Twitch istället helt enkelt. Och har blivit kvar där helt enkelt. Så det är därav anledningen till att man är, ja, det är lite varför det uppfattas kanske som att det var lite lugnare, men det är så att jag har varit i full fart, men jag har varit i full fart på andra håll. Nog om det sagt, så nästa fråga är ifrån anonym tittare, den har valt att inte skriva namn. Har du flyttat hemifrån? Är frågan, och svaret på den är nej. Jag bor hemma hos mina föräldrar fortfarande. Får se hur det blir. Liksom. Så här, det är också så här, en av de frågor som är liksom, att man börjar tänka. Liksom, jag känner att det blir mer och mer aktualiserat nu överhuvudtaget. Med liksom nu med ja, när man väl tar examen och sånt där. Vad man har liksom, det är så här, bara, vad ska man ta vägen, känner jag. Att mycket kanske känns det som många kanske känner lite grann så här efter studenten och så. Känner jag lite att jag har lite den känslan nu jag börjar komma in i. Man bara, alltså snart när man har tagit, när man är klar så här, då man ska börja jobba och så vidare. Var vill man jobba någonstans? Vill man vara kvar i Stockholm? Vill man flytta någonstans? Jag vet inte. Det finns så himla många möjligheter där och det är så svårt att liksom, man måste, men man ska hitta något man vill. Det är nästan det svåra är när man inte riktigt vet vad man vill eller så här, överhuvudtaget. Men alltså jag liksom, det skulle vara, jag menar, jag skulle kunna tänka mig att bo kvar i Stockholm, jag skulle kunna tänka mig att flytta någon annanstans till något mindre ställe, liksom mindre stan och så här, liksom absolut. Finns det en bra anledning, alltså en anledning till att så här, så är jag öppen för det mesta liksom, oavsett liksom det är samma lägenhet eller liksom villa eller något så här, alltså klart jag skulle gärna vilja liksom flytta till i slutändan så man skulle gå och ta liksom, ja, påbörja om man tänker sig, om man skulle tänka liksom familjeliv, om man skulle tänka på barn och så vidare och sånt där eller så, att då kanske man skulle vilja faktiskt ha villa eller radhus eller något sånt där, att inte kanske bo i lägenhet då, men det känns som att det är så himla långt fram och att det är liksom att det är inget som behöver tänka på i nuläget, att det är, känner jag, behöver inte tänka så långt. Det känner jag är väldigt väldigt långt dit. Men såklart, en dag kommer det komma, absolut. Och då måste man ju ha någon idé. Eller det är bra att ha en idé, vad man vill. Det är lite så här, ja, vi får se. Men jag har liksom inga direkta tankar eller något sånt där. Eller jag är liksom på vart jag skulle vilja eller så här. För just nu känner jag att det spelar mindre roll egentligen så här. Så inga hitta något som jag är nöjd med. Som jag känner att här vill jag. Så skulle jag kunna tänka mig det mesta. Nu blev det ytterligare att jag drog iväg och tog vidare flera nivåer på en fråga. Det var inte alls tanken, men så blir det. Så blir det. Oj, nu ska vi inte drunkna. Tack så mycket. Nästa fråga är från Widdy. Och det är alltså en av mina aktiva i både Discord och streams bland annat. Hur kändes det att hålla praktik med dina elever? Minns du, men du fattar. Ja, jag förstår vad du menar. Så du pratar ju om lärarpraktiken och så vidare. Som sagt, jag var i november och hade min första VFU som det kallas. Alltså verksamhetsförlagd undervisning. Och det är liksom den korrekta benämningen på praktiken. Man skulle kunna enkelt sagt kunna kalla det praktik. Men det är i och med att statusgrejer så vidare, att det verkligen ska vara att det är en del av undervisningen, fast den är liksom som är verksamhet, alltså på en verksamhet, och då alltså pratar om skola. Och det fungerar jättebra. Det kändes jättekonstigt de första dagarna, men jag tycker det funkade bra. Jag kände som verkligen så att eleverna kände att det var ju naturligt. Jag kände som att de uppfattade sig naturligt också på att jag kom liksom dit i liksom lärarrollen. Det var liksom inte så att det kändes som att det var att de
hade svårt att liksom uppfatta en som lärare eller så. Utan att det var något som, det, i alla fall så kände jag i alla fall. Och det var ju skönt det, att man liksom faktiskt, ja. Det är som att de trivs, eller inte trivs fel så här, men ja. Det är verkligen att det kom liksom inte som att det var liksom påtvingat. De kände bara, oj, nu ska jag, den här personen vara lärare eller något sånt där och försöka ge respekten. Utan att det kom liksom att det blev liksom den här lärar, alltså lärare-elev-relationen. Liksom att det kom väldigt naturligt, kände jag. Oj, nu ska vi simma. Så, tack. Nästa fråga, den kommer ifrån Lollen. Hur, eller nej, det var Widdit från, förlåt. Kommer servern resettas vid 1.17? Och den här frågan är ju lite också kanske inaktuell. Så här. Det är, frågan gäller Fesky World, alltså den Minecraft-servern som vi har haft och streamat på under stora delar av slutet på förra året. Från så här, juli till, ja. Och den servern är tyvärr inte igång längre. Tyvärr är det så. Misty som hade den tidigare så här, när han skulle flytta i februari någon gång. Och vi liksom då började stänga ner servern tillfälligt och kände, efteråt så kände han inte att han hade ingen lust att dra igång servern igen, tyvärr eller så. Och det är all full respekt till det, att han kände att han inte orkar hosta den och så vidare. Att han kände väl ingen glädje, att han kände att det var liksom kanske inte lika roligt längre att hålla på och ansvara och modda och fixa för det. Och ja, då blev det helt enkelt så att servern fick stängas ner där i februari helt enkelt. Så vi får se om det kommer någon ny idé på något liknande. Jag lovar ingenting. Vi får se här. Alltså, det skulle vara roligt att hålla någon typ av Minecraft-server igen. För jag tyckte att det var jätteroligt. Och det var verkligen uppskattat av alla tittare och sånt där. På streams och sånt där. Men vi får se hur det blir framöver. Vi får se. Vi får se här. Antingen oavsett om det blir, eller om det blir kanske så att man skaffar någon mer server som bara är för de närmaste kompisarna. Eller om det blir någon som kanske för sina aktiva i sitt community. Att det blir någon sån grej, att det blir någon trusted server på det sättet. Eller om det blir någon mer öppen ansökningsserver. Jag har ingen aning. Det skulle vara kul om man kunde göra något sånt där. Men vi får se längre fram. Det är så jag får säga i nuläget. Jag kan tyvärr inte... Jag skulle vilja, men jag kan inte garantera för att det kommer bli någonting, dessvärre. Så, jag ska plocka med mig lite sten så ska vi ta och fortsätta mina, tänkte jag. Vad har vi? Kull. Här ska vi kolla. Blandad rock. Där har vi sånt. Där har vi kullersten. Nice. I och för sig så skulle vi kunna... kullersten kommer vi... Det går lätt att få tag i mer sen så. Blandade stenar. Så, och så tar vi den. Och så lägger vi i kullersten. Fyller vi på. Så. Check. Så. Men jag tror att det där får vara sista frågan för idag faktiskt. Vi hinner inte mer. Det är slut för idag, tänkte jag säga. Nej, men som lärare, slut för idag. Och ja, det får vara allt för den här lilla videon och återbesöket här på den här singleplayer-världen. Jag hoppas att det har varit uppskattat med ett litet avsnitt härifrån igen. Det var som sagt, det var väldigt länge sedan vi överhuvudtaget var här på den här världen. Men vi får se när det blir nästa gång. Vi får se när vi dyker upp nästa gång helt enkelt. Jag tänker att det ska komma lite grann i alla fall. Men som sagt, bästa stället för att få information, det är att gå in i min Discord-server som ligger i beskrivningen. Så ni kan göra där. Gå med där så brukar kunna få mest information där. Sen finns ju alla andra sociala medier, Twitter, Instagram och allt sånt där. Men det är inte alltid riktigt lika... Gällande updates gällande sånt där, så är det inte riktigt lika mycket att det sker på de plattformarna. Utan Discord är det som framförallt gäller för sån kommunikation. Och när streams eller videos och sånt där dyker upp. Ja, tack så mycket för idag. Hoppas ni har njutit av det. Vill ni får ni jättegärna lägga en tumme upp och prenumerera här på Fiskarna98 på YouTube om ni inte redan gör det. Så får vi höras i nästa avsnitt.
Tack för att ni tittat. Adjö, adjö. Fiskespö. Haha!